Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till Sagosverige. Innan vi börjar klättra på väggarna, bokstavligt talat, se till att prenumerera på kanalen och ge videon en tumme upp. Om du är rädd för dagens ämne, lova att titta hela videon ändå. Jag lovar att bota din skräck eller åtminstone göra den lite mer intressant. Idag ska vi prata om varelser som har 8 ben, fler ögon än du, och som kan bygga hus som är starkare än stål. De bor i din källare, i din trädgård och kanske just nu i hörnet av ditt tak. Vi ska prata om spindlar. Många får kalla kårar bara av att höra ordet. Men visste ni att utan spindlar skulle vi drunkna i flugor och myggor inom några veckor? Att de har blått blod som kungligheter? Och att vissa spindlar i Sverige kan gå på vatten som små Jesusfigurer? Redo för 12 håriga, klibbiga och helt fantastiska fakta om våra 8-benta grannar. Ta ett djupt andetag, släpp ner axlarna och häng med. Nu spinner vi loss. Fakta 1. De är naturens ingenjörer, starkare än stål. Vi börjar med det mest uppenbara, spindelnätet. Du har säkert gått in i ett med ansiktet före och svurit lite. Men har du stannat upp och tänkt på vad det är du torkar bort från pannan? Det är ett mirakelmaterial. Spindeltråd är i förhållande till sin vikt 5 gånger starkare än stål. Om man kunde göra ett rep av spindeltråd som var tjockt som en blyertspenna skulle det kunna stoppa ett flygplan i luften. Teoretiskt sett. Snälla, prova inte detta på Arlanda. Det är också otroligt elastiskt och kan sträckas ut 30-40% utan att gå sönder. Forskare försöker desperat kopiera spindeltråd för att göra skottsäkra västar och superkablar, men spindlarna gör det fortfarande bäst. Och de gör det ur rumpan. Okej, spinnvårtorna. Men ni fattar. Fakta 2. De har blått blod. Blåbärssoppa i ådrorna. Vi människor har rött blod eftersom vi har järn i vårt hemoglobin som transporterar syre. Spindlar tyckte att järn var för tråkigt, mainstream, så de kör med koppar istället. Deras blod, eller hemolymfa som det heter, innehåller ett ämne som heter hemocyanin. När det syresätts blir det blått. Så om du någonsin råkar trampa på en spindel, gör inte det. Och ser en blåaktig fläck är det inte för att den var adlig. Det är bara kemi. Dessutom har de ett öppet blodomlopp. Blodet skvalpar runt fritt i kroppen och badar organen, istället för att vara instängt i blodkärl som hos oss. Fakta 3. De äter upp sina hus. Återvinning på hög nivå. Spindlar är miljövänner. Att producera tråd kräver massor av protein och energi. Det är dyrt för spindeln att bygga ett nät. Så vad gör de när nätet går sönder eller blir dammigt? De äter upp det. Många julspindlar, korsspindeln som vi har i Sverige till exempel, äter upp sitt nät varje morgon eller kväll och bygger ett nytt. De återvinner proteinet i tråden för att kunna spinna ny tråd nästa dag. Det är som om du skulle äta upp ditt hus varje gång du ville renovera och sen bygga ett nytt av din egen kropp. Effektivt, men kanske inget om för äntligen hemma. Fakta 4. De har hydrauliska ben, inga muskler. Har du tänkt på hur spindlar rör sig? De ser lite robotaktiga ut. Det beror på att de inte har muskler för att sträcka ut sina ben, bara för att dra ihop dem. För att sträcka ut benen pumpar de in vätska, blod i dem under högt tryck. De fungerar som små hydrauliska maskiner. Det är därför en död spindel alltid kryper ihop med benen inåt. Oljetrycket har försvunnit och musklerna drar ihop sig automatiskt. Så nästa gång du ser en spindel hoppa, tänk på att den just sköt iväg sig själv med blodtryck. Fakta 5. Vissa spindlar kan flyga utan vingar. Det här låter som en mardröm för vissa, men det är sant. Det kallas ballooning, luftsegling. Små spindlar och unga spindlar klättrar upp på ett grässtrå, pekar rumpan mot himlen och skjuter ut en lång tråd. Vinden och faktiskt statisk elektricitet i luften tar tag i tråden och lyfter iväg spindeln. De kan flyga flera kilometer och man har hittat spindlar som seglar flera kilometer upp i luften och hundratals mil ut till havs. Det är så de sprider sig till nya öar. I Sverige kan man ibland se änglahår på hösten. Det är tusentals små spindlar som varit ute och flugit. Fakta 6.
De hör med benen. Håren är öron. Spindlar har inga öron på huvudet. Men de är extremt känsliga för ljud och vibrationer. Hur? Genom håren på benen. Dessa små hår, trichobotria, är så känsliga att de kan känna lufttrycksförändringar från en flugas vingslag på flera meters håll. Om du pratar högt nära en spindel kan den känna din röst i sina knän. Det är också därför de reagerar så snabbt om du rör vid deras nät. De har i princip byggt ett enormt externt öra, nätet, som de sitter mitt i. Fakta 7. Vi äter inte spindlar i sömnen. Puh! Här kommer en myt vi måste döda. Man sväljer i genomsnitt 8 spindlar per år i sömnen. Nej. Spindlar är inte dumma. De känner vibrationerna från en sovande människa, andning, snarkning, hjärtslag och uppfattar oss som ett stort farligt monster. De har ingen anledning att klättra in i en fuktig, varm grotta, din mun, som blåser ut koldioxid. För en spindel är din mun livsfarlig. Myten hittades på av en journalist på 90-talet för att testa hur snabbt falska fakta sprids på internet. Och det funkade. Så såg Lund. Fakta 8. Kärrspindeln går på vatten, Sveriges jaktspindel. I Sverige har vi en spindel som heter kärrspindel, Dolomedes fimbriatus. Den är stor och hårig och jagar utan nät. Den springer på vattenytan. Tack vare ytspänningen och håriga fötter sjunker den inte. Den kan till och med dyka ner under vattnet och bli skräm. Eller för att fånga småfisk och grodor. Ja, du hörde rätt. Vi har spindlar i Sverige som äter fisk. Men var inte orolig, de är inte farliga för människor. Bara för små spiggar. Fakta 9. Vissa spindlar har dykarklocka. Vattenspindeln, Argyroneta aquatica, är den enda spindeln som lever hela sitt liv under vatten. Men den har inga gälar, så hur andas den? Den bygger en dykarklocka. Den spinner ett nät mellan vattenväxter och fyller det med luftbubblor som den hämtar från ytan med sin håriga rumpa. Sen sitter den inne i sin luftbubbla och väntar på byte. Den föds, äter, parar sig och sover i sin bubbla. Det är som att bo i en undervattensstation byggd av silke och luft. Fakta 10. De är inte insekter. Räkna benen. Många kallar spindlar för insekter, men det är som att kalla en människa för en fisk. Spindlar är spindeldjur, arachnider. Skillnaden är enkel. Insekter har 6 ben, 3 kroppsdelar och oftast vingar. Spindlar har 8 ben, 2 kroppsdelar och aldrig vingar. De är mer släkt med skorpioner och fästingar än med myror och bin. Så om du ser något med 8 ben, tänk spindel, inte insekt. Fakta 11. Husspindeln är din bästa vän, städerskan. Om du ser en stor spindel i källaren, vanlig husspindel, döda den inte. Den är där för att hjälpa dig. Husspindlar äter silverfiskar, flugor, myggor, tvästhjärtar och till och med andra, mindre spindlar. De är gratis skadedjursbekämpare. De vill inte ha din mat. De vill inte bita dig. Deras tänder kan oftast inte ens tränga igenom människohud. De vill bara sitta i sitt hörn och äta upp ohyran. Att ha spindlar hemma är faktiskt ett tecken på ett friskt hus. Eller att du har mycket andra insekter, vilket spindeln jobbar på att lösa. Fakta 12. Människan är det enda hotet oftast. Spindlar är inte aggressiva. De biter bara i absolut nödvärn, om du klämmer dem. I Sverige har vi inga spindlar som är farliga för en frisk vuxen människa. Vissa, som storkorsspindeln, kan bitas om man är riktigt elak mot dem, och det känns ungefär som ett getingstick. Men de slösar helst inte sitt gift på något de inte kan äta. Du är för stor för att ätas, alltså är du inte värd att bita. Logiskt, eller hur? Så, mina vänner, nästa gång du ser en 8-bent kompis kila över golvet, skrik inte. Tänk på att det är en blåblodig hydraulisk ingenjör som just nu är på väg till jobbet för att fånga myggor åt dig. Vilken fakta förvånade dig mest? Att de kan flyga? Att de har blått blod? Eller att myten om att vi äter dem i sömnen är falsk? Tack och lov. Skriv i kommentarerna. Och du, om du gillade videon, dela den med din mest spindelrädda kompis.
Kunskap är bästa botemedlet mot rädsla. Glöm inte att prenumerera på Sagosverige. Vi ses i nästa avsnitt och vi lovar att hålla oss på 2 ben då. Hej då!